Ingen vet vad framtiden kan bjuda på, och det kanske du vet bättre än någon. Skulle du få problem att betala tillbaka ditt lån så finns det flera sätt att komma till rätta med det. Du kan till exempel söka anstånd för att betala mindre eller ingenting alls under en tid. Huvudsaken är att du gör något istället för att vänta. Vänta inte med att kontakta oss om du får problem. Vi finns här för att hjälpa och stötta er som har lån hos oss.